där, välkommen till en liten ny vlogg, eller vlogg, ja, man kanske kan kalla en vlogg. Jag tänkte, vi får se hur lång den här vloggen blir, eller video, ja skitsamma. Jag tänkte jag skulle fokusera på den här videon, idag har vi klövverkning. Och jag tänkte att vi skulle fokusera på, jag har ställt, jag langade ut en fråga på Instagram igår, en sån här frågelåda. Om du där ute hade någon specifik fråga till Annette som klövvårdat hos oss. Så jag tänkte att vi kör alltså en klövvårdadag inklusive den där frågan som Annette får svara på. Så får ni lite svar på era funderingar och så ska vi gå igenom lite cool så får vi se hur resultatet blir idag. Bland annat ska ju hon 7-16 upp som jag klossade och bytte kloss här tidigare i veckan. Så får vi se om jag gjort rätt eller fel eller vad huvudproblemet är. Som sagt, jag är ingen expert. Jag tycker det här är jätteintressant med klöva, lära mig mer och sånt. Men jag är ju som sagt ingen expert. Och det är ju Annette. Så kör vi på det. Så det blir en liten annorlunda vlogg eller vad man ska säga idag. Men jag tänkte det kan vara lite intressant för er som funderar och så. Så ska jag iväg nu och byta om och så kickar vi igång för att se hur långt det har kommit hittills och hur resultatet ser ut än så länge. Sen tror jag hon har en tjej med sig idag också. Så vi får se om hon vill också vara med lite i dagens video. Men ja, hej och välkommen så kör vi igång. Hon vill äta alls om. Tjena gumman! Ska vi kika på din klöv nu? Får se om jag har gjort fel eller rätt eller hur det blir. Varsågod! Så. Ska du gå fram lite? Bra, du går. Bra. Så går vi. Oj, så går vi. Bra. Där den här jag har krossat själv nu. Okay. Som jag bytte sida. Hon går bättre men det är inte helt reko. Sen om jag är rätt eller fel, det får vi väl se. Vad vi hittar. Det är höger bak där. Tänk på att det är inte länge sedan du gjorde det. Nej, så är det. Ja, precis. Så att du får kanske vara nöjd med det. Och ja, ja, jo, det är ju så. Man får ju vara nöjd. Det blir bättre. Så har man gjort något yttre, då tar ni. Ja. Jo, för direkt efter, då tvärhalt hon och tänkte det här blev inte bra överhuvudtaget. Så att du skapar höjdhopp och så stukar du fotleden och så underlättar du. Du är inte 100% okej på att hoppa höjdhopp nej, igen. Nej, klokt. Så vi får se här då. Ja, får se. Här, kolla, kolla, jag visst. Först kommer jag att titta på den andra då. Ja, du får kika för som sagt, jag, hon går ju bättre när jag sagt kloss på den men jag är osäker då. Mm. Ja, men det ska. Det där. Den lilla tricket där. Ja. Hon har vridit om på klöven. Ja, för det kom efter brunsten där, vet du. Ja. Vart de tvärhalt. Och då kommer din bakterie där då. Åh, jävlar! Det här kvar. Har det bakom. Ja, precis. Ja, men då lär det ju inte vara någonting här under, utan då är det nej, det där. Nej, absolut här. Ja, precis. Jävlarns. Det var en riktig jävla splash. Det kom. Ja, igår hade jag ännu värre. Ja, okej. Okay. Ja, du ser. Det kommer ut massa bara skit. Bra jobbat, Tumma. Så, nu. Nu verkar hon ju tömt skiten i alla fall. Ja, precis. Nu, nära, nu kommer ju blod där. Så jag ska bara ta ner den lite lägre så den inte går för högt. Fan, om jag hade tagit lite till då. Men det man får sen liksom. Du hade inte kunnat sätta det här liksom. Nej, för jag kände att hon var lite mjuk. Men det blev inte så. Om du har så här
kanske ska den vara till mitten ungefär, du vet. Ja, precis. Precis. Det ligger inte den och trycker här, men annars så kan man ta bort en bit där också. Ja, men då skulle man kunna göra de klossar vi hemma nu, då skulle man kunna ta på mitten, för då blir de så här mycket. Ja. Så kan man använda. Ja, absolut. Det blir så högt. Jag tycker man ska använda de man har, men du ska karva ner dem. Okay. Det finns tinnor, men vi sa de vi har nu, de kan, där är skåra. Det här har jag lärt mig av Magda här, och man märker ju skillnad. Det blir för mycket så här. Ja, precis. Det ska bara vara så att det är precis ovanför ytan, liksom, så att de kan. Inte bara trycker på sulan. Nej, nej, precis, precis. Så glöm bort att det kan man absolut göra med en sko också. Nu är det mycket lägre. Jag vill att det här kommer vara öppet. Ja, absolut. För det suger oftast inte in någonting, nej, utan det går bara ut. Nej, men sådär har vi gjort också när vi har haft någon sån böld eller någonting. Då vill jag kan du skölt komma runt hit, Erika? Så skrapa rent klöven, tvätta klöven och så lite koppar där. Här gör det ingenting. Nej. Perfekt. Frågan då, som vi har här. Hur ska man gå tillväga för att bli bra på att klövverka egna djur? Har du några boktips? Inga boktips. Det är bara att gå en bra klövkurs. Och träna på döklövar. Och jag har ju sådana klövkurser ibland. Så att jag tycker man ska gå i alla fall minst 5 dagars klövkurs. Så man vet vad man håller på med, även om man kanske tror att man förstår från början.
De som har gått den klövkursen har förstått att det är mycket mer. Mm. Man ska kunna än vad de kanske trodde från början. Så, men den är väldigt mycket praktiskt lagd. Så att man lär sig varför man och hur man ska tänka. Det finns många scenarier. Men inget boktips, det finns inget. Nej, men då kan vi ta oss det nästa, eller nästan samma fråga. Eller hur utbildar man sig till klövverkare eller klövvårdare? Ja, de utbildningar som finns idag, det är ju via BIS. Men den tycker man ska... Ja, det är den som finns. Sen kan man ju då utbildas via mig också. Då får man höra av sig. Mm. Och så kan vi ta den här, om det finns stor efterfrågan efter klövvårdare. Ja. Det finns det. Ja, speciellt över klövvårdare som har... filosofin att vilja göra ett bättre arbete än snabbt arbete. Mm. Det är klokt. Den kan jag hålla med om faktiskt. Är du redo på nästa? Ja. Då får du stå lite still, gumman. Det står så här. Är intrahoofit bath något att ta eller kopparsulfat bättre som dock är ett dåligt miljöval? Då kan jag ju nästan se på din syn, eller våran syn om klöbad överlag tänkte jag säga. Ja, jag har inte har, jag behöver, vi behöver inte ha, mina kunder badar inte. Du har en gård. Ja, en gård. Men annars så tycker jag att gör man en riktig, alltså lokal behandling och har man väldigt stora problem, då får man göra kanske lite oftare lokala behandlingar. Så gör det här mycket bättre susen att ha koppar på det specifika problemet än att använda det då i stora bad. Mm. Visst, jag, nu gjorde jag ju fel här. Vad bäst du pratar här. Ja, nej, men det är lugnt. Det är bara att börja om, vet du. Jag ska ha vit pulver här. Så att, tar jag koppar här nu. Mm. Och det är också det som är det negativa när du har fotklövbad. Det är att om du har då koppar så får du mera digital dermatit. Vi bara titta på hur du hade det sist. Eller början när jag kom. Ja, nej, vi körde jätteofta. Ja, vi körde, jag tror att vi ska vända. Så vi körde 3 gånger i veckan tror jag. Undrar om inte vi körde 4 gånger i veckan ett tag. Och... ändå hade vi så stora problem. Ja. Det är bättre då att göra en lokal behandling av det preparat man behöver ha. Precis. Vi har ju liksom både zinksalvspray, blåspray, kombinationer av vit pulver. Mm. Och så här syns en pulver, bandage utan bandage. Ja, ibland koppar också faktiskt i bandage. Ja, för tänker man efter, med alla koppar, vi har ju provat alla möjliga, inte bara koppar-sulfat, utan provat massa klövbadsmix och skit man kan köpa, skit får man säga så. Ja, det får man göra. Och det känns som att alla de pengarna som man har lagt på det, plus miljön, hur mycket skit man kastar ut i miljön dessutom. Ja. Det känns som att man bara, allt har ju gått åt helvete, alltså de är ju bara... liksom. Det viktigaste är egentligen behandlingen man ska göra, det är en riktig klövvård. Mm. Så att jag märker att slarvar man med en riktig klövvård, då måste man komplettera det. Mm, precis. Med bad och diverse. Ja. Kan du fixa till med en bra balans, så klarar de mycket mer och de blir friskare och tål också mera bakterier. Liksom. Så att, det är inte så att... bara för att det är lite blött att de får bli angripna, utan det är immuniteten, det är en helhet. Mm, att klövvården är A och O. Ja. Alltså hur man gör klövvården. Ja. Och sen lokalt. Ja. I många år så testade jag på friska klövvatten att bara använda blåspray. Ja. Det här är en stor skillnad, så precis. Det använder jag fortfarande idag. Alla friska klövar får blåspray. Mm. Så att lokal behandling och den typ av behandling de behöver, det är det jag rekommenderar. Mm. Både ekonomiskt och miljömässigt och hanteringsmässigt. Ja, precis. Men om du skulle om du är tvungen att rekommendera ett klövbad då? Om du säger så, om du skulle vara bara tvungen. Vatten. Bara vatten. Ja. Ja, men som vi, när du sa när det var lite torrt ut eller när vi hade
var det geggen sommaren och så sa du lite vatten och lite såpa eller lite, en klick diskmedel. Ja, det kan man också ha någon mjukgörande såpa. Liksom lite såpa kan man ha. Och det är för att mjuka upp då kröspalten som blir väldigt hård. Och när den blir hård och torr, då blir det också sprickor. Ja, sprickor. Och då är det lättare att få in bakterier när de kommer sen. Så därför så är det viktigt att ha en bra balans. Ja, alltså en bra fuktbalans emellan. Ja. Så inte för blött och inte för torrt. Nej. Så vanligt vatten räcker gott. Precis. Så, lite mat. Paus. Jag får lite på riktigt fint faktiskt. Vi har 10 kor kvar tror jag klockan är. 1:30. Så vi tar väl en halvtimme så att vi käkar och prata lite och andas lite. Men som sagt, det är inget stress åt det. Vi klövverkar. Många frågar varför klövverkar vi en gång i månaden. Vi tar ju typ mellan 20-30 kor varje månad. Så de har ett intervall på typ att de verkar så fjärde månad typ. Har bättre överblick över klövhälsan. Man upptäcker små och kommer i tid. Ska tillägga att vi klövbadar inte överhuvudtaget. Utan vi gör en alltså, riktigt grundlig behandling liksom, av klöven. Klövarna tvättas. Vi kollar oss igenom ordentligt. Vi klövverkligen behandlar även små typ digital dermatiter om vi hittar det. Har vi någon ko som har lite extra problem, då kan vi ta upp henne kanske 2 månader i rad för att hon ska få det här extra liksom, balansen och välmåendet i klövarna. Det är just därför det känns. Och istället för att stressa, alltså stress, det är varken roligt för djurägare eller för klövvårdare eller för djuren överhuvudtaget. Så varför stressa genom att punga igenom typ så här 90 kor på en dag? Nej, fan heller. Binder landet gör aldrig mer om det. Det är 90 kor, men 60, 70, 80 kor. Ja, det finns olika intervall av vad olika klövvårdare tar och... Vi är nöjda i alla fall, det är huvudsaken. Vi har ett upplägg med att ta några kor varje månad. Korna mår bättre, vi mår bättre. Som sagt, jag går här, föser kor nu. Medan Annette står och klövvårdar och så har assistenten med sig som tvättar klövarna och fixar. Så att det blir liksom ingen stress utan de andra behöver inte vara med på klövverkningen förutom när vi ska plocka över kor till fållan. Och då kan de sköta sitt, alltså, ungdjuren, sinkor, foderblandningar, kalvar, allt runt omkring. Så det blir liksom ingen störningsmoment i produktionen. Så ja, lite så. Det är därför vi tar en gång i månaden. Ingen stress, ingen jäkt, ta lite i taget så hinner man liksom andas varven. Det blir roligt och givande att påverka. Så att ja, det är så vi lägger upp det. Som sagt, vi är skitnöjda. Säger alla såklart. Så mycket som man vill, eller hur ofta man vill, eller hur sällan man vill, tänkte jag säga. Eller inte riktigt hur sällan man vill, men ja, eller ni förstår vad jag menar. Men ja, nu lunch. Glömde berätta om resultatet från den här klövverkningen. Och det var bra. Det var lite bandage, men inte något extremt. Verkade drygt över 30 kor, tror jag, om jag minns rätt. Så att nej, supernöjd. Så nu är nästa verkning Lucia, tror jag. Så får vi väl se då hur allting artar sig. Nu ska vi ta saffransbullar! Saffransbullar! Mamma! Och vad har du gjort idag då? Hon Malte, han kastade en spade. Det var inte meningen. På under öga så att det nästan blev i öga. Ja, så du får tejpa lite och skolsköterskan. Eller sjuksköterskan heter det så. Sjukhuset. Ja, det här är så centralen. Så det blev lite olika idag, men det gick ju bra. Mm. Nu ska vi baka saffransbullar. Och det... Jag sa det! Ja, ursäkta mig. Här har blivit vad roligare. Men det är glutenfritt recept som får deras, min sambo, Bennys. Är ju glutenallergiker. Mamma, vad ska vi först? Vänta lite då, man ska förklara först. Så jag har fått ett sjukt gott recept av min kompis Elin som har bakat det här. Så tänkte att då kör vi igång med det. Sätter lite saffransbullar. Ja. Mamma, sluta. Ja, ursäkta mig. Vad tror ni, ska vi köra igång? Ja! Sluta på bordet. Vad vill du ge till mig? Mm, försiktigt då. Ska du en hel? Ja, hela. Och så smular du ner. Mm. Det blir smuler. Mm. Håll över burken bara. Och så håll över burken.
allting skrivet du. Men du passar dina fingrar, Majsis. Ja, så det inte hände som hon gjorde. Som hon gjorde? Du menar att det hände till en olycka idag? Mm. Ja, det gick ju bra. Sen ska vi ha lite mjölk, såklart. Tog vi, vad hämtar vi den här mjölken idag då? Mina då! Ja, ni hjälpte mig att hämta det. Den är så sväng in och köp mjölk. Nej, så jag tar det från tanken. Det gick ingen bra alls där, tjejer. Sådär. Så, bästa mjölken från tanken. Alltså en varm saffransbulle med mjölk sen alltså. Jävla gött. Bullar och mjölk över. Ja, Anders, smaka saffransbullar. Ja, men det är ett tag sedan. Ett år sedan typ. Nej, så skål på den, i med det. Och Ida finns i fyra stycken. Och så får vi ha två var sån här. Vad sa du? Och så får vi två. Ah, skurum också. Ja. Så nej, det var inte. Nu får du göra så jag såg att han blir lättare på dig. Han är inte öppna. Oj, poff, poff. Poff, ja. Mamma, jag var tråkig. Och så här. En hel full ska det vara. Dra i så. Och så vi skickar upp och ner såhär. Så. Två. Oj, försiktigt Majs. Ja. Tre. Och så en till fyra. Åh, vänta, full. Har det varit bra?
Och så får du fira Majsa. Eller du, ska vi röra lite först idag? Maja, rör försiktigt. Nej, men det är inte kvar. Bra, då kan Maja röra med så vi fira till då. Och vänta. En. Ta försiktigt fira. Den tar lite längre ner. Och vänta, vänta, vänta. Det där blev lite för mycket. Två. Du, mamma, ett tips. Mamma, jag orkar inte. Nej, mamma gör lite då. Jag kan. Ja, då gör du då. Va? Då får Maja ge dina två sista. Nej. Nej, jag ger de två sista. Och så kan jag Men du, Ida, lyssna på mamma. Håll den lite längre ner så slipper du. Tyckte du det var goda bullar? Nej. Jag har inte smakat den. Du har ju visst smakat mjöl i år. Var den god? Den godkänd? Var bra. Fast det var mandelmassa i. Ja. Ja. Se. Vi bakar det här, mamma. Mm, jag bakar det. Nej, det var jättebra. Tänkte jag länka det här receptet här nere i beskrivningen. Om det är någon av er som vill testa. Men de var riktigt goda faktiskt. Vi får se vad den stycken han kommer hem. Han gillar också. Men nu ska vi borsta sen tänder och sussa lite. Mm. Ska vi se natt natt? Godnatt! Oj vad du skrek. Godnatt!
Mamma, får jag se godnatt? Mm, se godnatt då. Här är kameran. Där kan du se godnatt i kameran. Godnatt! Godnatt, den är gal. Nej, inte lagt av. Pappa tar min lillfjästa och hämtar ungar, så kan jag och Kasper fokusera på och köra in spån och kolla fan, alltså solen lyser, fy fan vad härligt, jag blir så jävla glad. Men vi har spånbarn här borta, så vi ska kasta av några, ta vanten och så kör vi runt en pall liksom, slipper åka fram och tillbaka med skopa. Men pappa skulle ha kört bort hela pallar med lastmaskin, för jag är för feg. Och Kasper var inte så sugen på att köra när det halt ute heller med stora pallar med spån. Ah, vad kan hända då? Spån ramlar ut och går sönder, men skitsamma. Vi gör så här nu, så lastar vi av lite grann och så kör vi runt med äventen. Hur gör vi? Vi har lite där. Ta den så lastar vi över på den kanske. Eller? Ja. Det är ju typ av... Om vi lastar över från den här då? Ja. På en ny... Stänger ni över några från där till den andra? Ja, till den här tänkte du på. Kan jag ta den här först, sen kan jag ta den bakom. Ja, jag tänkte säga hur fan ska du komma bakom, men nu förstår jag vad jag menar. Ja, men så kan vi göra. Det är väl bra. Du stängde där igen, va? Jag klarade mig att det ramlade in i alla fall.
lägga den här tror. Fitta, här var det varmt alltså. Så ska jävla vad varmt det kokar här. Vi kör på lite foder åt korna innan vi fortsätter strö innersta. Så tänkte passa på att säga att vi strör ju en gång i veckan, torsdagar. Har vi på rutin i alla fall. Och sen nevar där. Och sen har vi ju liksom spån i mitten mellan liggpåsen hela veckan liksom. Nu skrapar vi ner skit och piss och mjölkrester och allting. Och sen så kan vi dra upp uppifrån och dra ner rent spån flera gånger om dagen. Så löser det. Vi testade förut att gå med skottkärra. Alltså en gång om dagen och så, eller var det två gånger om dagen, kommer jag inte ihåg. Och fösa ut med spade. Eller alltså raka ner och sen liksom slänga på nytt. Men vi tyckte att det tog för lång tid, mycket arbete. Och sen att det vart inte, alltså det tog för mycket tid helt enkelt. Så vi strukturerade om och gjorde på det här viset istället och funkar skitbra för våran del. Man ska göra det som passar bäst för sin egen besättning, så är det bara. För oss passar det här arbetsmomentet på det viset. Så ja, köra på lite foder och åt kossemuisarna. Och sen fortsätta strö. Yes. She goes her own way, like I don't give a damn girl. And my God, she owns it. So many heartbreaks, goes back to 2014. And I think that she knows it. And if you've seen her, I know that you would believe it. Cause I know that you'd want her to. Everyone's taking their shot, but missing out on the cut. I think she knows that. She drives them crazy when she's looking like that. The way she's moving makes them want it so bad. It's the attention that we wish that we had. Yeah, it's almost cruel, cause I want her to. Oh yeah, I'm running in circles just to make her. Her ankles, 21 pilot t-shirt, that's the stuff. Goddamn, she's so fly, knows how to write a good song, at least better than this. Cause if you've seen her, I know that you would believe it. Cause I know that you'd want her to. Yeah, I do. Come on and give it a shot, but you'll be missing the cut. I think she knows that. She drives them crazy when she's the. Hej. Så blir det. Vilka hämtar er idag då? Vad mormor? Vad mormor ska hämta er idag? Vad morfar, inte bra det då? Wow. Är vi på väg hemåt. Det vi såg tidigare, det var jag och mamma satt och gjorde Alagården. Alltså det är typ en självkontroll på att man sköts på gården. Djurhållning, renlighet av djur, hälter av djur. Alltså man ska helst inte ha det, men det förstår jag menar. All liksom kemikalier, stallar, hygien och liknande. Nej, vi ska tillbaka idag gumman. Vi ska fiska ett äng. Så det är liksom en självkontroll som man gör varje kvartal om jag minns rätt. Så att, och sen har man ju regelbundna kontroller ifrån Ala också.
Så det har vi suttit gjort nu, gick ganska snabbt. Så nu ska vi hemåt. Ska vi? Så där, vi kör en liten avslutsklämm, tänkte jag säga. Jag tänkte bara säga 1000 miljoner tack för den här titeln på den här videon. Och släng gärna in en kommentar